Titta på de här brallorna, va? Beskåda det här bedrövliga exemplaret av byxor. Moderna jeans. Ja, men vad är det för dårar som har konstruerat de här brallorna? De är gjorda upp och ner. Ja, visst, allt tyg som behövs här uppe, det sitter ju här nere och fladdrar alltså. Jävla dårar göra brallor för folk som är tjockare och vristerna än om midjan. Det går ju inte att knäppa eländet. Ja, jag brukar göra så här, va, att jag får fasta en vecka. Och så ligga på rygg så magen sjunker ihop. Och sen bara... Åh! Ja, men kolla! Då går det ju inte att käka. Nej, allt käk stannar ju här. Vum! Tvärstopp! Det är väl en jävla tur det förresten, eftersom man inte hinner få av sig brallorna fort om man ska få muggen. Vilka brallor. Och fickor! Det finns ju inga fickor på de här brallorna. Och finns det någon ficka, då är det en liten sketen påse på insidan av byxorna. Så när man ska från jobbet vid femtiden, vänta... Det är ju blir nattaxa när man får upp några pengar överhuvudtaget. Ja, de är lågt skurna. Är de verkligen? Men framhäver. Ja, det ska synas lite. Tada! Ja, lite maffig är det. Det är bara det att det har en del konsekvenser alltså. Ja, jag menar låg höftlinje. Det innebär ju det då att avståndet, va, mellan midjan och grenen, det har ju minskat. Och vad innebär det? Just precis. Man får plats med ett sånt här långt blixtlås. Ja, men jag vill inte skryta, va? Absolut inte. Det som finns där det går ut. Det är ingen stack om den saken. Men jag måste använda det här för att få ut det. Det blir ju trångt i gången då, fattar du väl? Ingenting ryms förresten i de här brallorna. Det finns varken PTV eller PTH. Utan det finns någon slags hopplös PT-kläm i mitten här bara. Som gör något fruktansvärt ont. Nej, jag vet inte hur jag ska bli av med min förtrytelse och harm. Jag får fortsätta sjunga om det här. Tajta jeans, förbannade jeans, det är något fel på er design. Tajta jeans, förbannade jeans, mitt stackars underliv är paj. Lång, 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 varför ska en byxa vara lång? Trång. Rång, rång, alla sömmar spricker. Var finns det fickor? Tajta jeans, förbannade jeans, vår tids tortyr i blå denim. Tajta jeans, förbannade jeans, er konstruktion är för intim. Ni sitter så vast, så jag blir gul och blå. Tajta jeans, ni sitter för på tajta jeans och tajta jeans och tajta jeans. Finns gott om plats för min kroppsvolym. Man har fickor för mynt och stickor, och alla flickor
ser helst att plånboken får dem. Ah, kostym! Åh, kostym! Total komfort i din synonym. Ni ska förstå den dag ni tar på en gammal, ful och grå, men kostym. Oh, ja. Tajta jeans, förbannade jeans, tänk om man hade hans kostym. Tajta jeans, förbannade jeans, har inte plats för min kroppsvolym. Man har fickor, inget fickorum i de här. Och alla fickor ser hälsa med någon vill ha. Forum i kavajen, tajta jeans, förbannade jeans, han verkar nöjd i sin kostym. Tajta jeans, förbannade jeans, det gör vi om sin synonym. Man svär, ja titta han svär, och ja man svär, en underbar stil, en gammal vanlig. En vanlig kostym, en kostym, ja, en kostym, ja, en kostym.